Sådär, då hälsar jag dig återigen hjärtligt välkommen till ännu en underbar morgon. Det är ju en tid nu när fåglarna vaknar samtidigt som solen kliver upp över horisonten. Att bara gå ut den här tidiga morgonen och ta in allt som är i naturen just nu är ju helt fantastiskt. Och nu ska vi göra lite yoga ihop och vi gör oss redo direkt, sätter oss till rätta. Och så vill vi sitta. Kanske sitter du på madrass med kudde under rumpan. Känner att sittbenen kan sjunka ner. Att du kan räta på ryggen. Sträcka på nacken. Slappna av samtidigt i dina axlar. Vila händerna på knäna. Tummen mot pekfinger. Det vi kallar för Gyan Mudra. Med övriga tre fingrarna aktivt sträckta. Handflatan. Vila ner med handflatan antingen uppåt eller neråt. Vilket som känns okej för dig. Härifrån nu bara blunda, slut dina ögon och välkomna de långa, djupa, jämna och medvetna andetagen som du tar in och ut genom näsan. Och du känner att du kan slappna av i bröstkorgen och att andningen letar sig djupt ner i magen när du andas in under magen fram. När du andas ut sjunker magen tillbaks in. Och här sitter du nu bara en stund. Blir medveten om din egen andning. Andas in mer än vad du normalt sett brukar göra. Och likadant där andas ut hjälper du den sista luften ut genom att lättra in naveln mot ryggraden. Bara känn att du kan landa här och nu. Du känner tydligt hur andningen landar i din kropp. Och allt eftersom du andas kanske du känner att du kan sträcka lite till, slappna av lite mer i dina axlar. Räta lite till på nacken allt eftersom din medvetenhet, närvaro och härvaro expanderar. Kan vi ta in mer av det som är? Och vi tillåter också alla ljud som finns runt omkring oss, höga som låga ut. Utanför och såväl som inom i oss att bara vara där. Så gör vi oss klara för att börja yogapasset. Ta lite djupare andetag in. Andas ut. För upp handflatorna. Gnuggar mot varandra. Dags att tona in. Handflatorna mot varandra, tummarna in mot bröstbenet. Tre långa, eller tre ångnamo. Gurudevnamo. Och vi tar ett par andetag. När vi tummar in, varsågod, andas in. Andas ut. Igen, andas in. Andas ut. Och vi andas in och vi tonar in för att skicka signalen till kropp och sinne att nu börjar yogapasset. Och öppna upp för energin att flöda. Vi andas in för att börja. Om namo gurudev namo. Om namo.
se ut. Vi byter utgångsställning. Nu är första övningen. Istället för det vi kallar för klippställningen. Vi är bak på våra hälar. Känns det här svårt för dig och dina knän, så kan du sitta som vi gjorde nyss i lätt meditationsställning. Att ta mot främre anken och göra samma sak. Vi som sitter i klippställningen. Att ta med händerna strax ovanför knäna. Börja flexa ryggen. Andas in, flexa fram. Andas ut, flexa bak. Ansiktet hela tiden vänd fram. Varsågod och börja. Sluter du dina ögon. Hittar du det här fokus i tredje ögat. Hittar du också det här mantrat vi använder kopplat synkroniserat till andningen genom hela passet. In fram, tänk satt, ut bak, tänk na. Anpassa rörelsen efter vad din kropp känner. Anpassa tempot också efter din förmåga. Andas in. Räta rygg och nacke, avslappnad övrigt, håll andan inne. Andas ut. Sitt kvar och vila i klippställningen. Eller så kan du växla tillbaks och vila. Om det känns bättre för dig i rätt meditationsställning. För en liten stund. Kändes ansträngande klippställningen, bara vila i en annan position. Du kan sträcka ut dina ben, skaka loss dem om du behöver det. Bara sträcker ut igen. Du behåller hela tiden fokus i dig själv. Andas de långa djupa andetagen. In genom näsan. Tänker satt ut genom näsan. Tänker na. Fokus har du i tredje ögat. Tummen mot pekfingrar med tre fingrar aktivt sträckta. Vila dem. Antingen på låren om du sitter i klippställning eller på knäna. Om du har valt att vila i lätt meditationsställning. Sitter vi här några andetag innan nästa övning. Och vilar. Avslappnade ansiktsmuskler, käkar. Axlar, skuldror. Lämna plats för andningen. Låt bröstkorgen slappna av. Avslappna i bålen så att magen faller fram när du andas in. Och tillbaka in i kroppen när du andas ut. Ta så ett djupt andetag in. Andas ut. Vi sätter oss återigen i klippställningen. Denna gång lyft upp händerna på axlarna, fingrarna fram, tummarna bak, armbågarna pekar ut åt sidan. Härifrån går vi en vridande rörelse med överkroppen. Andas in vid vänster, andas ut vid höger. Varsågod och börja. Hitta ditt tempo som passar dig denna morgon. Huvudet liksom följer med på resan.
Ögonen är slutna. Du har ditt fokus i tredje ögat mitt mellan dina ögonbryn. Du tänker satt när du andas in. Du tänker nam när du andas ut. Här är det som kännetecknar kundalini-yogan. Det är alltid fyra saker. Andning, rörelse, fokus och mantra. Som du integrerar i rörelsen. Jobba på en stund till. Avslutar nu gemensamt. Andas in i mitten. Näsan rakt fram. Armbågen ut till sidan. Armarna sjunkit ner. Lyft upp. Håll andan. Ryggen rak. Nacken sträck. Bara håll andan. Cirkulera energi. Andas ut. Ner. Och vi kommer ur klippställningen. Vi landar sittande i lätt meditationsställning. Och du som har hängt med vet också att du kan välja att vila liggandes på rygg. Så passar det dig just nu, så lägger du dig ner på rygg. Benen lätt isär. Armarna längst med sidan. Vänder handflatan upp mot himlen, ligger plant utan någonting under nacken och bara vila kort. Det är det vi kallar för dödsstilla positionen när vi ligger. Och du kanske föredrar att sitta och vila, då sitter du som nu, som jag gör här. Ryggen rak, nacken sträckt. Skräddarställning med knäna, tummen på pekfinger, händerna på knäna och vila sittande några andetag. Fokus här i tredje ögat. Vi strävar som sagt att hålla fokus där genom hela passet. Du andas långa djupa andetag. Och vibrerar synkroniserat med andningen. Mantrat satt när du andas in. Nam när du andas ut. Satt nam betyder ungefär jag är sann. Sanning är min identitet. Fördelarna med att göra yoga på morgonen är att all den mat som vi kanske har konsumerat har hunnit liksom passera systemet. Det kan vara lättare för dig att fördjupa din andning. Verkligen släppa på magen när du andas in, faller den framåt. När du andas ut sjunker den tillbaka in i din kropp. Nästa övning nu, ett djupt andetag in. Andas ut. Händerna vilar runt knäna, vi jobbar med dubbla axellyft. Andas in, lyfter upp axlarna. Andas ut, bara släpper ner dem i källan. Och fortsätt. In uppsatt, ut ner namn, fortsätt. Slut dina ögon, hitta ditt fokus i tredje ögat. Du har andning, du har rörelse, du har fokus, du har mantra. Vi jobbar på här en minut.
Och vi avslutar, andas in, lyfter upp. Håller andan, rygg rak, nacke sträckt, lyfter upp. Om vi lyfter upp så är det ändå avspänd i ansiktsmuskler, käkar, du håller andan. Cirkulera energin, andas ut, slappna av. Sitter kvar, händerna runt knäna, går direkt till att ta hand om våra nacke. Med göra nackrullningen, haken, går du ner mot bröstkorgen. Mot valfritt håll ritar du nu en stor cirkel med hakan så den går ut mot hela axeln. Du fortsätter, tappar huvudet bak och öppnar upp i halsen. Fortsätter långsamt rörelsen med hakan går mot andra axeln. Fullbordar varvet. Det är så här långsamt det gör och vi fortsätter på detta sätt. Sluter ögon. Fokus i tredje ögat. Om möjligt, andas in på ena halvan av varvet. Och ut på andra halvan av varvet. Slappna av i käkarna när du går bak. För det är inte onödigt att sitta och biter ihop. Och det kan bli ett litet knastrande fyrverkeri av din nacke, men det är ingen fara så länge vi gör det medvetet. Vi håller utkik efter om det gör ont och kan göra en mindre cirkel eller bara avstå från det. Det känns bra. Vi byter så riktning. Gör huvudrullningen nu åt andra hållet. Djupa, jämna, avspända andetag. Jag öppnar upp för flöde och cirkulation. Längst ryggraden. Längst nacken upp till huvudet. Nästa gång din haka kommer ner. I bröstkorgen stannar vi upp där. Lyfter så långsamt upp huvudet. Kommer upp och sitter. Ta ett djupt andetag in. Håll andan kort. Andas ut. Tumme mot pekfinger, händerna på knäna. Och vilar en kort stund sittande. Tänk satt när du andas in. Magen faller fram, namn när du andas ut. Magen sjunker in. Den är rak, nacken är sträck, axlar avslappnade, käkar avslappnade. Och så andas in. Andas ut. Nu är ställningen, vi ska göra katt och ko. Det är övningen där vi ställde oss på knä. Våra armar, knäna i höftbredd, sträcker ut fotryggen genom madrassen, händerna i axelbredd under axlarna, svankande ryggen, lyft upp huvudet, andas in i katt. Byt position, skjut rygg, tappa in huvudet, andas ut i katt. Och växla mellan dessa, svank, andas in, lyft upp. Andas ut, skjut rygg, vik in huvudet. Och fortsätt på detta sätt. Lägg nu fokus och andning. Och fokus till andningen och mantra till andningen. Fokus i tredje ögat. Andas in, svanka, lyft upp, tänk satt. Andas ut, skjut rygg. Och tänk na.
andas in i mitten nu, mitt mellan katt och ko. Superdjupt andetag, bara håller andan, står i positionen. Andas ut. Ställningen kommer så direkt in i nästa ögon. Räcker ut benen framför oss på madrassen. En dynamisk rörelse härifrån. Rätar vi upp ryggen, andas in. Andas ut. Fäller fram. Andas in upp igen. Och ut fram. Och fortsätt. Händerna kan antingen vara kvar på samma ställe eller glida upp och ner, vilket som passar dig. Kanske når du tårna. Då jobbar du upp så långt du kan, ner så långt du kan. Fokus i tredje ögat. In uppsatt, ut ner. I övrigt som vanligt när vi gör övningar, försök slappna av. Ansiktsmuskler, käkar brukar vara en sån här bra punkt att ha uppmärksamhet på. Slappnar vi av där så slappnar många gånger av hela kroppen. Och andas in upp. Andas ut fram. Kom fram så långt du kan och landa ut. Andas in, vi kommer upp. Och varsågod, sjunker ner en kort stund, vila på dödsstilla positionen. Benen lätt isär, armarna längst ner sidan. Och bara vila. Handflatorna vänder upp mot taket. Bara fullständigt slappna av. Du kan känna hur magen jäser upp. In. Och sen sjunker tillbaka in i kroppen och andas ut. Så andas vi in igen. Andas ut. Kommer upp. Det vänster ben var utsträckt. Höger fot på vänster lårsinsida. Andas in upp. Andas ut. Fram till den position du hittar och andas långa djupa andetag insatt ut med fokus i tredje öga. Så vi kan andas in mer än vad vi normalt sett brukar göra. Du går bort de där du brukar sluta in, andas in och andas in lite till. Samma sak när du andas ut. Se om du kan andas ut lite mer och aktiv i din utandning så får du ut gammal luft. Och sen andas in. Du behöver inte ha bråttom med andningen, tvärtom. Långa, djupa, jämna. Andetag passar bra i de här stretchande statiska övningarna. Andas in. Andas ut. Fram så långt du kan. Håll andan ute. Sen kommer upp.
Lite ben. Repetera samma sak åt andra hållet. Andas in upp. Lätta på ryggen. Andas ut. Fäller fram efter vår förmåga. Landar där vi landar. Ha kvar fokus i tredje ögat. Vibrera mantrat satt när du andas in. Nam när du andas ut. Och så lite djupt andetag in. Andas ut, sjunk fram så långt du kan. Håll andan ut. Andas in, vi kommer upp. Och vi kommer till den sista övningen. Där vi kommer att sätta oss. Sträck ut våra ben. Rätt isär som vi känner att vi kan. Ta händerna. Vara på våra ben, andas in upp i mitten. Andas ut ner över ena benet, andas in upp i mitten. Andas ut över andra. In uppsatt. Ut ner namn. Fokus i tredje ögat. När det kommer hela vägen upp, när det kommer upp neråt sidan efter din förmåga. Att blyg med din andning, andas in ordentligt och ut, och vi andas in genom näsan och ut genom näsan. In upp i mitten. Håll andan, ryggen rak, nacke sträckt, cirkulera energin. Håll. Andas ut. Vi kommer avslutningsvis nu och sätter oss i lätt meditationsställning. Kanske vill ha kudden under rumpan. Sittbenen förankrade. Sjunker ner där så att du kan räta på ryggen, sträcka på nacken. Händerna vill ha och knäna med tummen mot pekfingret, slut dina ögon och vi avstundar. Sluta yogapasset med en stund i stillhet. Du vibrerar tyst för dig själv, satt när du andas in, namn när du andas ut. Magen faller fram på inandning, magen sjunker tillbaks in i kroppen på utandning. Fysiska yogan är många gånger bara en förberedelse för att vi
ni ska kunna komma lättare in i meditation och stillhet. Nu har vi 30 minuter och de 30 minuterna har passerat, men sitt gärna kvar. Använd den här tiden efter yogapasset. Gör den till din egen på det bästa sättet för dig. Men nu har tiden kommit för oss att tona ut från passet. Så vi får ihop handplatorna, gnuggarna mot varandra. För tummarna in mot bröstbenet. Och vi skickar med den här positiva affirmationen som vi gör i slutet av kundalini-yoga-pass. Måtte solen länge skina på dig. All kärlek omger dig och du klarar ljuset inom dig. Leda din väg. May the long time sun shine upon you. All love surround you and the pure light within you. Guide your way. Och det är tre de har satt namn. Vi andas in för att börja. Satnam. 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 Och vi andas in. Andas ut. Bygga på att tacka dig själv. Välkommen tillbaka. Ja. Tack för idag. Jag önskar dig en fantastisk dag. Och sen syns vi imorgon igen. Vi rullar på med det här passet någon dag till. Och sen kommer vi att lägga på nya övningar. Vi kommer att lägga in dagar där vi lägger mer fokus på meditation. Du får gärna kommentera här efteråt vad du vill ha. Mer meditation, fysiska övningar är det bra som det är, så att vi tillsammans bygger upp den här gruppen och så att den tjänar dig på bästa sätt. Ha nu en riktigt bra dag, så syns vi imorgon igen. Tack för idag.